alltså den här natten och den här morgonen. God morgon förresten. Hörni, vi har haft så dålig natt. Alltså allt har bara gått så, vi har liksom skrattat åt det för att allt har verkligen bara... Vi har typ inte sovit så mycket natt. Jag har satt upp och jobbat jättelänge igår. Precis när jag skulle gå och sova, då vaknade Elsa. Hon, jag vet inte om hon håller på att få tänder eller någonting. Det är typiskt få tänder beteende. Så jag är lite orolig, lite, kan inte slappna av och så här. Ja, så vi får väl se om det är tänder redan. Alltså verkar Selma eller Svea få tänder så här tidigt? Hon är bara 6 månader, men det kan vi såklart få. Men jag förväntar, förväntar mig inte det. Ja. Men. Väldigt dålig natt. Sen var jag ställa Svea i natt också. För att de inte skulle väcka Elsa som äntligen hade somnat. Så satt jag med och läste hos dem. Och jag läste och läste i flera timmar. Och somnade i deras fåtölj och vaknade och hade ont i hela kroppen. La mig i min säng. Så fick sova typ en timme innan det var dags att gå upp igen. Och jag stressat. Och jag... Ja, det är inte en bra start på dagen. Och nu är jag i Sunne. Jag har precis hämtat ut ett paket som har hamnat på typ företagsposten, som man bara har öppet en timme på förmiddagen och en timme på eftermiddagen. Så jag har liksom inte kunnat, eller haft tid att hämta ut det där, så det skickas ju tillbaks imorgon. Och nu när jag var på väg in så insåg jag att jag har ju glömt, vad heter det, min avi. Men Oskar lyckades skicka en, hitta den och skicka en bild på den. Och jag har hämtat ut det paketet i alla fall. En sak ur världen, jag höll på att inte ens komma i tid till det. Och idag tänkte jag att vi kör en kryssar av saker på min och Oskars göra-lista. Och första punkten var då att hämta ut det här paketet. Och nu ska jag hämta ut mer paket och sen så ska jag panta. Det regnar och regnar och det är översvämningar överallt. Alltså jag har ingen aning vem som har druckit den här. Vad gör du då? Jag sover. Sover lite. Hej Pippi. Är du sur? Hej Pippi. Är du lite sur? Är du lite sur? Bajsläcka här i barnstolen. Vad härligt, härligt. Vad gör vi då? Det blev ju lite läckage i stolen. Och som att jag inte hade nog med tvätt, tänker jag. Alltså nu när vi har renoverat sovrummet, jag tror inte det framkom ordentligt i videon hur jobbigt vi hade det. Och alltså det var riktigt tufft den gången. Det var stressigt och det är svårt att renovera liksom med barn och allt sånt där. Så då hade vi väldigt tufft den där genom den videon, så att säga. Och allt hamnade efter. Allt. Alltså vi hade inte en enda handduk kvar idag. Vi hade inte varken en kroppsstor handduk, handdukar. Alla mina trosor var slut. Åh herregud. Ah! Ah!
ska vi se. Hämta paket. Med panta. Och kolla vad jag har fått hem precis. Då ska vi se. Hämta paket. Med panta. Och kolla vad jag har fått hem precis. Jag älskar ju att få hem mina beställningar från Matsmart. För att det är alltid så här. Okej, för det första så är jag en så här bunkrare. Jag älskar ju att köpa typ billig pasta och bunkra upp så att vi har jättemycket pasta hemma så att man inte behöver köpa det på jättelänge och liksom passa på att köpa när det är billigt. Ja, så man skulle kunna tro att jag är redo för krisen när allt kriget kommer snart liksom. Men den här videon är i samarbete med världens bästa Matsmart. Det här är ju en hemsida som arbetar för att minska matsvinnet. De köper upp varor som annars har riskerats att kastas i andra butiker. Bland annat för att det kanske är säsongsvaror, att det kanske är en liten feltryckning, att det är limited edition, att det är julmust efter jul som har blivit kvar till exempel. Så att älskar ni julmust och vill dricka det hela året. Kolla oss Matsmart. Så det är av massa olika anledningar så. Och det kan också vara så att produkten har eller närmar sig sitt bäst före datum. Ibland så har också produkterna redan gått ut. Och då står det lite grann så här på Matsmart. Alltså utgångsdatumet så att man vet det när man köper den. Men vissa, alltså pasta till exempel. Det blir ju inte gammalt. Jag brukar börja med att handla hos Matsmart. Och så shoppar jag det som finns där först. Till exempel något som jag vet att alltid finns är olivolja, pasta, krossade tomater, bönor, köttbuljong, grönsaksbuljong och sådär. Det brukar jag alltid ta. Först, och det som inte finns där får jag shoppa någon annanstans helt enkelt. För att det är ju inte bara så att man spar pengar att, alltså jag köpte den här beställningen, är så himla rolig tycker jag. Det är inte bara så att man spar pengar när man shoppar hos Matsmart, utan man spar ju också på miljön, för att vet ni vad? Man sparar på en genomsnittlig order ifrån Matsmart 12,7 kilo CO2e, vilket är ungefär lika mycket koldioxid som krävs för att ladda din telefon 1500 gånger. Bara av en enda Matsmart order. Genom att man räddar varor som annars kunde ha kastats. Det är ju fantastiskt. Så jag tänkte, ska jag bara visa lite snabbt vad jag har köpt för någonting. Så får ni ett litet hum om vad som kan finnas hos Matsmart. Och sen så är det ju som så att det kommer ju in nya varor hela tiden. Det som finns idag kanske inte finns imorgon. Det som fanns igår finns inte idag. Kinderchoklad. Jag älskar ju det här. Jag tycker att det är så god. Men jag köpte lite färska dadlar för jag tänkte att jag skulle göra såna här daddelchokladbollar. Olivolja, ketchup, pasta. Jag köpte typ en liten salami. Gumle tutti frutti. Den är jättegod. Den här har jag faktiskt inte smakat så jag köpte den så att den, jag tänkte att jag ska smaka den sen. Lite bönor. Den här ska jag ta nu och köpa lite lunch. Krossade tomater köper jag alltid hos Matsmart. Och den här är jättegod. Det är en vegansk ostdipp. Russin, havregryn, lite vaniljsocker till julbaket och lite jordnötssmör. Och som sagt, köttbuljong och grönsaksbuljong. Tacokrydda ifrån France Food. Och så har jag köpt sån här kejsarvåfflapulver. Snabbmakaroner, en gigantisk burk. Kokosolja. Det är jättebra att smörja in sig och ha i håret och allt möjligt. Lite senap, kaffe, sylt och så köpte jag dem här. Det här tyckte jag var lite kul. Tortillamix så man kan göra sina egna tacobrön. Så det tänkte jag faktiskt att vi ska testa ikväll och göra lite tacos. Så att det var väl ungefär min order egentligen. Och just nu så får du 50 kronor i rabatt om du handlar för minst 350 kronor och använder koden Torsgården. Så ett länk finns i infoboxen under den här videon in och spana in vilka varor som du kan rädda. Nu ska jag göra en avokadomacka till lunch tänkte jag. När jag kom hem från Sunne förut så var det... Det hade slutat regna. Solen tittade till och med fram. Nu regnar det igen dock, men då passade jag på. Tog fyrhjulingen, drog ut i skogen och spelade in ett samarbete. Ett samarbete som jag skulle spela in ute, men jag har inte kunnat gjort det på flera dagar för att det har regnat så himla mycket. Så att det är klart nu. Jätteskönt. Nu ska det redigeras. Jag ska redigera en grej som jag inte hann med igår kväll. Käka min lunch samtidigt.
Så hörs vi sen. Nästan 10 stycken Marabou pepparkakor, ett paket ekosmoothie eller kanske 5 stycken tetrapack. Så där. Gud, jag behöver verkligen. Det här borde stå på min göra-lista. Rensa skrivbordet på datorn. Nu är klockan redan 2:30. Det tog sin lilla stund, det här. Man tror alltid att man ska hinna göra det så fort. Men nej. Men spela in samarbete. Vad jag ute i skogen gjorde förut. Och redigera och skicka in. Jag vet att Oscar också... Jag tror att Oscar också fixat underfoder och listen uppe i nocken. Alltså det här är ju... Jag skrev precis till några till punkter som jag måste komma ihåg att göra idag. Men det här är ju en så himla konstig punkt egentligen. Tömma papperskorgar. Det är bara det att varenda papperskorg i det här huset är smockfull. Och varenda dag så stör jag mig på det lika mycket. Så igår kväll när jag satt och skrev den här listan så tänkte jag... Papperskorg. Jag ska ta tag i de där papperskorgarna nu. Brännbart och kompost. Smockfulla. Vi har inte kommit någon längre i vår garderob. Vi känner som... Det bara, energin bara tog slut efter att vi var klara med sovrummet. Men nu har vi laddat oss lite grann igen. Och jag ska börja fixa lite. För att jag vet inte om ni ser det här. Jo, det syns. Det är så dåligt spacklat här så jag ska lägga upp lite mer spackel. Så ska jag måla en extra gång för det börjar målas lite till här. Ja, så att vi kan gå vidare sen. Jag funderar på om vi ska börja nästa vecka och inreda garderoben. Och lite podd. Just nu lyssnar jag på Aftonbladet Krim och förnedringsrånen. Jag håller upp två banderoller. Mikrofonen pråkar genom röntgenapparaten och säkerhetskontrollen. Och göra lite fruktsallad och så tänkte jag att vi går ut och äter den i regnet. Vi behöver ha lite luft. Jag tänkte att vi ska passa på att ta tag i punkten, göra ordning ute på gården. Vad hände? Strömmen gick nu. Tur att jag har bunkrat upp för krisen. Men Elsa, hör du lilla korven? Va? Den sitter väl bra här? Armarna ska vara under de där selarna. Ja. Hon har varit så nöjd så. Fruktsallad! Ingen som har mig. Vi tänkte att vi skulle göra det här partiet lite vinterredo. Vadå? Här, pergolan. Ringar mer. Inte just nu. Nej! Nej! Så, varsågoda! God! Här. Vill ni, ni kan ju sätta er här, ni som har ringkläder. Det kan ju sitta på där kanten. Jag har inte hjälpa dig att bära Ja. För att det var
där måste vi ta bort. Idag. Familjen har redan lämnat mig för en stund sedan. Så nu har vi städat pergolan och vi har städat lekstugan. Nu ska vi göra middag. Och göra egna tortillas. Mamma, titta på. Igår också och bet mig i... Ja, jag vet ju inte om det är olika, men... Och klockan är redan 9. Barnen sover. Oskar åkte på möte, så Oskars mamma kom hit och hjälpte mig att läsa för Selma och Svea. Det är någonting som är väldigt svårt med 3 barn, skulle jag säga. För att Selma och Svea nattas ju tillsammans, så vi läser allt för dem. De somnar inte själva. Och Elsa har som sagt varit väldigt orolig nu, av någon anledning. Det är svårt att få dem att sova, för jag kan inte ha med mig Elsa när jag ska natta för dem, för då blir de störda. Och då i så fall måste jag natta Elsa innan jag kan natta dem, och då brukar Elsa typ så här vakna mitt inne. Alltså det krånglar, så att Oskars mamma brukar komma mer än gärna och läsa för dem. Så att hon har precis åkt hem nu, eller för en stund sedan. Jag sitter och jobbar lite grann och betar av lite mer jobb. Vad gör du då? Jag kappar om den här pumpen. Kameran måste klart. Ja, Oskar håller på att fixa någonting där inne i pannrummet. Så att vi snart kan elda. Jag fryser ihjäl. Och jag ska ta och städa ihop det här. Lite middag. Lite disk. Pyssel. Sen ska jag rensa kantareller. Som vi har plockat för någon dag sedan. Vi är i Kristinehamn på en av mina favoritloppisar som heter Fyndboa. Och jag ska kika på lite grejer, tänkte vi. Va? Var det mat? Det var. Okej, du ska kanske ha ett sängbord. Sen ska jag kolla på typ så här träslever, porslinskålar. Ja, det finns jättemycket där, sängbord. Där uppe på. Oj, den här var fin. Måste alltså, de har så himla mycket fina grejer. Någonstans måste hon göra bad. Nej men gud, alltså, det finns så mycket grejer jag skulle kunna tänka mig här nu. Åh. Åh. Oj, kolla de här. Vilken stor. Nej men kolla här, Oskar. Är det den vi ska ha i duschen? Det är ju sånt där litet badkar som man kan sitta i.
har vi shoppat färdigt. Oskar berättade precis om att han är så himla nöjd med sina böcker. Nu ska vi i alla fall käka lunch på Max. Donken blev det då. Donken. Fanns inte Max här. Ska vi bestämma, ställa här kan vi göra det lättare. Hör det djup. Gav du ju nu 20 där, eller kastade hon iväg? Ja, nu är det nog inte. Uppel B, mums. Nu ni, ska ni få se vad vi har shoppat på loppisen. Det, alltså, Oskar, du måste hålla med om att det är lite tråkigt. Alltså, loppis. Oh. Aj. Loppis förr var ju att man kunde fynda grejer. Nu känns det mer som en antik hus där man får komma och köpa väldigt dyra grejer. Mm. Det är de lite tråkigt. Koll på vad det kan ja, ta. Alltså de vet precis vad de kan ta betalt liksom. Men här har vi köpt en plåtbalja. Det kommer ni få se mer av sen när vi får tillgång till stugan. Vad det ska vara till. Mm-hmm. Oskar har köpt ett sängbord. Vi har köpt en vad heter det? Vattenkanna. Och vi har köpt en träbänk. Den är lite ful ändå. Jag har ju en sån här korg som tidigare, men jag gillar verkligen den. Den är så fin att ha typ lite kuddar och filtar i. Så kan man ju betsa den om man vill det. Och ett durkslag. Det känns som att jag var färdig. Ja. Okej. Okay. Jättegammal bänk. Vi ska ta bort de där fula röda klossarna där under. Men den här ska få vara i ett rum i stugan. I uterum, tänkte vi. Och här lite mer som jag köpte. Jag tycker de här är så jävla fina. Stor, stor vas. Jag tror på riktigt att den är gammal. Alltså blåst liksom. Den är så här lite sned och... Det ser ut som att det är någon typ av mått, för det står 5 liter under. Så fin. Och sen den här. Den här tänkte jag att man kan ställa i typ en... Eller ha diskmedel i stugan. Så köper jag lite... Oj. Skålar. Lite korkar som vi ska ha i botten på nära tunnan. Eller nära en balja vi köpte. En liten sån. Jättefina tallrikar. Den där, kavel, mjölkkanna, sockerkaksform, den här typ handdukar med brodyr på. Och ett paket var det. Så det här, allt det här är det saker som jag har köpt till stugan sen. Det ska bli så himla kul att inreda. Men jag köpte en ny spackelspade, jag vet inte om jag sa det igår. När jag spacklade väggen, det var ett ställe jag inte kom åt för att den spackelspaden var för bred. Det är den här, 20 spänn. Kolla. Här, perfekt! Sen måste vi göra hos sin farmor. Så vi tänkte att vi ska försöka få någonting gjort i den här garderoben här idag. Varför vart Elsa så tysta? Är hon där? Nej. Sitter med en badsvamp i munnen. Okej. Akta, vad bättre är den då? Ja, den andra var ju bredare än det här. Jag kunde inte ens få in den här emellan. Bra att jag hittade saker. Ja. 197 här. Snehus är det bästa. Så. Det blir så spännande då. Ja, eller hur? Skitkul. Jag hade ju hoppats på att vi skulle hitta någon typ av stor byrå eller någonting som vi kan ha här inne i garderoben. Jag vill jättegärna fixa det här nu så vi kan få in alla våra kläder här och få bort allt som ligger i hallen där ute. Och komma vidare med nästa. Så nu ska jag bara försöka hitta någon bra inredning, alltså någon bra garderobsinredning som är snygg. Vi har lite problem för att vi har inte tillräckligt mycket foder som räcker där. Vi har inte tillräckligt mycket golvister. Vi har inte tillräckligt med någonting. Jag tänkte att vi kunde hinna göra någonting, men det känns som att allting saknas.
Kolla. Vad ser du? Det är jättebra. Ja, skitsnyggt. Eller hur? Ja. Supermysigt. Kan jag tänka mig en behåll. Så lite ljus där på. Så! Kanon! Jag hann inte mycket här idag. Jag hann spackla lite här. Spackla lite där. Och ska kapa den. En golvlist där. En golvlist där. Krångla lite med lister här. Och lite där. Man får liksom vara glad för det lilla man hinner. Liten bit har vi kommit i alla fall. Men nu är klockan 7 tror jag. Oskar åkte och ska hämta Selma och Svea nu. Alltså jag måste olja den här dörren. Den gnisslar så mycket att vi väcker varenda unge i huset när vi ska gå och lägga oss. Lite olivolja. Bra grejer. Barnen kom inte hem förut. Jag vet inte om det var Oskar som hade missförstått eller vad det nu var. Men de sov i alla fall över hos farmor. Så att nu har jag fixat i ordning hemmet inför de kommande 3 dagarna. När jag ska vara hemma själv med barnen. Och ska vi göra lite taco-rester. Jag såg de här. Gummiga tutti-frutti. De är supergoda. Limited edition. Förmodligen så är det därför de säljs hos Matsmart. För att det är inte den säsongen. Eller limited edition perioden har väl gått ut antar jag. Så gillar ni de här. Och de finns inte i butik längre. Så finns de hos Matsmart. Jag tänkte att jag ska testa att ha jordnötter på. Det är jättemånga som säger att det faktiskt är ganska gott. Lite crunchy tacosan. Jag lägger ju sig. Taco chips i. Och bara få lite crunch. Och ska jag gilla räksallad i. Tips från tacokungen eller på att säga, men det är inte gott. Kan du äta en tacos medan du kollar på hockey eller? Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Väldigt spännande match här. 5-5. Tvätta har jag gjort under hela dagen. Så nu är jag snart i kapp. Oskar håller på och packar. Klockan är redan 10. Jag hade tänkt att jag skulle lägga mig tidigt idag. Jag är så himla trött. Men jag hade lite tråkigt så jag höll ut på Instagram och frågade. Jag tänkte att jag skulle svara på lite frågor på Instagram helt enkelt. Och så tänkte jag, då kan jag faktiskt ta några frågor från Instagram och svara på nu också. För jag tror inte att den här vloggen är så lång. Vi har tagit det väldigt lugnt och vi har inte haft så himla mycket att göra. Så att kan ta den här. Renoverar ni så mycket för att ni bara vill få det bortgjort? Eller är det för att ni tycker att det är kul? Alltså för det första så tycker jag och Oskar att det är kul. Alltså vi säger ofta det. Att vi vill gärna ha saker för oss att göra. Men många gånger kan det bli väldigt tufft. Alltså som den här sovrum/garderobs-renoveringen. Alltså ni vet när man har liksom deadline. Vi hade en deadline som vi sköt på en gång för att vi inte hann. För att barnen blev sjuka och för att det krånglade och vi stötte på problem. Och du vet så här, då vill man bara kunna ta det i den takt det tar. Och man vill kunna sitta på kvällen och spackla lite grann och lyssna på en podd och du vet så här. Men just för att vi hade en så himla tight deadline och barnen blev sjuka och vi satt uppe på nätterna och jag dygnade och då var det inte kul. Vi mådde dåligt då. Men i vanliga fall så tycker vi att det är kul. Men också så känner jag så här, det är så mycket jag vill få klart. Alltså jag vill liksom ha ett nytt kök. Jag vill ha min tvättstuga som vi ska bygga
vi ska göra en utbyggnad nästa år förhoppningsvis på andra sidan. Och jag vill... Jag vet inte. Det är så, jag vill så mycket. Jag vill att det ska liksom bli... Hej Doris! Jag vill liksom att det ska hända grejer. Jag vill liksom komma någon vart, men det tar sin tid med barn alltså. Det är så svårt. Hur ser stugan ut? Alltså jag lovar er att så fort vi vet att vi får den här stugan, vi har fortfarande inte hört någonting om, för att vi har ju skrivit på kontrakt på en stuga, för er som har missat det. Vi var en budgivningen och ägaren bor i Norge, så att de skickar kontraktet till honom, så ska han skriva på och skicka tillbaka det. Det har inte kommit tillbaka än, så att jag vågar inte visa någonting eller liksom säga för mycket innan det är påskrivet och klart. Men så fort det är påskrivet och klart så ska jag visa er. Alltså jag längtar så mycket. Då ska jag visa er stugan och vi ska åka dit. Ni ska självklart få se hur den ser ut nu. Och sen nästa år, hörni, då ni kommer ni få följa med på stugan-serien. Alltså det är ju det här, vi har haft så mycket planer för det här så länge. Och vi har letat stuga utan att vi har sagt någonting till er. Och vi har letat och letat och letat och letat. För att vår plan har hela tiden varit att ha en stugan-serie. Där vi typ fixar i ordning saker, renoverar, inreder och... Ja, det ska bli så kul. Varför känner ni ett behov av sommarstuga när ni har så stort hus plus magasinet? Alltså vi har ju lite mer planer för den här stugan än att sommarstuga liksom. Och det kommer ni få veta mer om framöver. Men det har ju också varit mycket det här med att vi... Alltså vi vill ha någonstans som är vårt, där vi kan lämna allt det vi har och bara så här... Alltså vi vill komma till en stuga i skogen där det inte finns en tv. Där det inte finns mottagning på telefonen. Där man bara kan lämna allt för en stund liksom. Men så har vi lite fler planer än så för stugan. Ja. Ni kommer få veta mer sen. Vad heter väggfärgen ni har i tv-rummet? Och den heter Fårö. Jag tror att den är från Jotun. Nej, jag kanske ska ta och svara på lite frågor på Instagram nu istället innan jag går och lägger mig. Och så ses vi snart igen. Jag tror hela tiden varje vecka att jag förhoppningsvis ska hinna upp med en extra video. Men det är så himla mycket just nu. Så att jag försöker uppdatera på Instagram. Men dagarna bara går och sen har jag plötsligt gått en vecka och så har det gått en månad. Och så har jag inte hunnit med någonting. Glöm nu inte heller att klicka er in hos Matsmart och kolla vilka varor ni kan rädda. Passa på att fylla upp skafferiet. Passa på att shoppa inför kalas, dop, någon fest kanske, vad vet jag. Och håll utkik hos Matsmart nu innan jul. De får ut mycket så här bakgrejer och det kan finnas saffran och mjöl och massa grejer till julbaket helt enkelt. Stort tips. Lite spartips och lite miljöspartips. Nej, nu ska jag svara på frågor. Sen sova. Tack för att du har tittat. Och glöm inte heller att gilla, kommentera. Har ni ingenting att kommentera, skicka jättegärna. Jag bara iväg ett hjärta så blir jag superglad. Puss.